jag här själv, jag håller på att tvätta lakan, handdukar och sånt. Och jag letade jättelänge efter en strumpa som var borta och så var den i ett lakan. Det är så typiskt. Men ja, vissa här vill hälsa och andra är liksom tysta. Och sådär. Så jag låter folk, ja. Även om jag gillar att vara trevlig och sådär, så låter jag folk vara. Men det är min lediga dag idag och jag tänkte inte filma någonting, men sen bara, kan filma. Medan jag gör lite halvt nyvaken typ. Titta kläder! Allt passade när jag gick ner hit och nu så passar det inte. Men vi ska ta den. I alla fall. Hej då till tvättstugan. Jag vill visa före och efter. Nu har jag lagt på 2 lakan. Men jag är mitt uppe i det. Sen ska vi se resultatet. Nu gick just min andra rumskamrat. Så jag är ensam hemma. Det är en varm, varm dag. Och jag har faktiskt AC. Jag hittade fjärrkontrollen. Så jag kommer att använda den om det verkligen behövs. Men jag klarar mig än så länge. Det är skönt att bo så högt upp så liksom vindarna kommer. Men ja, jag brukar inte vlogga sånt här, men det känns som att ni tycker om vardagliga grejer också. Vi närmar oss. Sådär, tada! Mami, jag vet att du kollar på det här och jag saknar och älskar dig så mycket. Vi brukar alltid tvätta kläder och sängkläder och sånt tillsamman, så det var ledsamt att göra det utan dig. Och du vet att det är svårt. Jag är så himla kort och så försöker jag trä in allting och men det gick bra i alla fall. Saknar och älskar dig så mycket. Men jag är inte helt klar. Handdukarna ska hängas upp och lite kläder och sånt. Men alltså jag måste ha uppsatt, men det är så skönt att ha utsläpp. Det blir så jäkla varmt i nacken. Det blir helt blött. Vi ska fortsätta. Det kanske ser rörigt ut, men det här är organiserat kaos. Skönt med rena handdukar. Precis, yes. Och nu så ska jag bara lägga strumpor och trosor och sånt i lådan. För de kan tvättas med handdukar och lakan för det är på hög värme. Såna grejer man ju ska vara rent. Så jag har redan trosorna, vik så där fint. Jag gjorde det nere i tvättstugan. Oj. Så. Så där. Voilà. Gud så skönt. Få lite tvättat och sånt. Jag är bara ledig en dag. Så imorgon jobbar jag igen. Det blir ändå en så här, produktiv ledig dag. Tvätta. Ska träna tänkte jag. Gå ut på en joggingtur. Alltså, det är så jäkla varmt. Jag ville vänta egentligen till kvällen. Vi får se. Hur mycket klockan? Den är typ 12 tror jag. Ja, sitter man och bara tårarna rinner och rinner. Det är ju mors dag. Så jag skickar meddelande till min mamma. Min syster har just blivit mamma. Min stora syster är 1 år äldre än mig. Och så skickar till en nära och kär person. Och så. Och jag blir bara så jävla känslosam. Just när jag skickade röstmeddelandet till min mamma. För jag fick en kommentar på YouTube så här. Det är mors dag i Sverige. Så jag bara, oh shit, just det. Jag kom på det. Och så är det min pappas födelsedag idag också. Så jag har skickat meddelanden till alla. Och så här videomeddelanden till alla. Men ja, fan. Första meddelandet till min mamma, jag bara bröt. Åh, fan. Mycket känslor och så. Men ja, det är glädjetårar. Måste få ett ansikte. Glad mors dag till alla mammor där ute. Nej, det här går inte. Jag bara sitter här och gråter. Gud alltså. Jag ser helt galen ut. Fan.
Hur var er mors dag? Åh gud. Jag bara läser meddelanden och sånt. Alltså allt är jättebra med mig. Det är top notch här. Gud, jag skrattar och gråter. Jag tror att det är mycket uppbyggt kanske. Tror jag ska dricka lite vatten. Vad tror ni om det? Vatten, visst. Jag tror det kan hjälpa. Ja, det är tungt. Jag ska käka. Jag har lagat massa matrester, höll jag på att säga. Jag matpreppade igår. Så det är en sån här couscous, tonfisk, fetaostblandningsgrejs. Och så ska jag ta en avokado, för den här måste käkas upp. Så jag försöker bara ta ett djupt andetag. Tvättat ansiktet med kallt vatten. Okej. Nu tänder jag lampan också. Nu ska vi äta mat och må bra. Mycket känslor just nu. Jag ska inte ljuga om det. Mycket känslor i mitt lilla hjärta och huvud. Jag är tacksam att jag får uppleva de här känslorna. Och jag känner så starkt för människorna jag älskar i mitt liv. Så det här är livet, fan. Att känna. Och man kan känna så jävla mycket. Men om man får uppleva dem, det är starkt alltså. Men ja. Det är inte lätt alltid. Jag ska ta en skål också. Perfekt. Redo att äta. Sked. Här är min mat. Det ser väl gott ut. Det är liksom äpple, bönor, ärtor. Ja. Fetaost, tonfisk, couscous, soltorkade tomater. Min mat. Och så bara... Efterrätterna är laddade. En. Bara en. Uppdatering, klockan är nästan 17. Jag slumrade till en halvtimme, 20 minuter här och var. Jag har kollat på sexande seri. Jag har legat i min säng, bytt outfit för att ha så jäkla varmt. Jag har gått igenom massa känslor, men jag mår så jäkla bra nu. Jag pratade med min kille i typ 2 timmar. Bara vad vi håller på med... mål och sånt där vi ska göra, och jag känner mig bara så mycket gladare, motiverad och bra. Och nu, just det, jag käkade yoghurt och valnötter. Jag filmar inte det. Lite, ja, bara vanlig plain fet yoghurt och valnötter. För jag ska ut och springa
Om en liten stund. Ja, mycket känslor idag, men nu mår jag bra alltså. Jag glömde helt bort att informera er om att jag är ute på en joggingtur, det är så skönt. Klockan är väl typ 5-6. Och nu kommer skotarna, vattenskotarna, kolla på det här. Alltså det här är ju drömmen. Hej! En efter en. Jag tog av mig kepsen, för det var ingen sol när jag började. Men jag är försiktig, alltså det är så härligt. Helt sjukt vad lite motion kan göra. Alltså promenera, jogga, ta din takt. Jag kände lite i knät efter ett tag när jag joggade. Jag bara stannade upp, började promenera. Men det ska så lite till alltså. Jag mår så bra. Och lite joggande. Brandstation på ön. De har egen poliskår och allting här. Där är Queens. Vi tillhör Manhattan. Ni bara, vi vet, du har snackat sönder oss om det där i många filmer. Eller videosar med det. Eller det här är en film. Så jag bestämde mig för att gå ut över bron. Njuta av utsikten. Gud så härligt det är med vindarna, för det är typ 25 grader, alltså det är perfekt. Klockan är typ 6 och solen är på väg neråt. Så härligt. Jag sprang bara över till Queens och sen tillbaks till ön, för att jag kunde gå till Queens Bridge Project och så, men det är för stökigt där just nu tror jag. Orkar inte. Man ser ändå fina utsikten här. Så. Gud vad skönt. Det är en speciell dag idag. Jag tror att det är Memorial Weekend. Alltså det är det. Men imorgon är det också en stor dag. Måndag. Men idag är det söndag. Alla är lediga. Festar är ute och picknick och sånt. Så jag försöker bara hålla mig undan lite. Nu var det en grupp pojkar som bara. Som bara såhär. Åh, jag älskar hur du springer. Det är bara såhär barn som håller på. Så det är skitigt. Men ja. Jag försöker bara hålla mig undan folkmassor och sånt där. Men det var en skön joggingtur. Fåglarna är törstiga och varma. Så fina. Oj, oj, oj. Doppa fötterna lite och svalka. Gud, vilken härlig kväll alltså. Jag mår så bra just nu. Här ser ni dit jag tänkte springa till. Man hör musiken och det är packat med människor, jag vet inte om ni ser. Och där borta i bron vi sprang över och sen tillbaks. Jag kan höra spanska musiken och jag ser flaggor. Det är mycket Puerto Ricans och Dominicans. Men det skulle nog bli för mycket för lilla mig. Jag är lite blyg om i stora folksamlingar och sånt där. Men att jag gick ut på en springtur. Jag pratade med min man. De höll på att grilla så här barbecue med friterad kyckling. Med så här ribs. Alltså det såg så jävla gott ut. Jag saknar maten i Atlanta. Alltså. Uff, farligt god. Båtarna kommer fram och tillbaka. Nu är jag på utkanten av ön. Magiskt. Och skyskrapen och naturen. Jag ska visa er lite, men jag doppade mig, det var såhär vattenkranar, så jag bara splashade över armarna, ni kan se, och benen, och här, och bara för att liksom, vad säger man, cool down, så man kylar ner. Så nu är det skönt. Det är jättemycket helikoptrar och sånt överallt, för det är såhär festdag, alla ute, det händer väl mycket. Jag försöker täcka mig. Men ni ser, hela East Side of Manhattan. Solen gassar, men den håller på att gå ner. Så kolla vad vackert. Herregud. Och här är jag. Så här ser bussarna ut här förresten.
Här går vi. Åh, så söt! En ekorre. Herregud, här är vi. Nu är jag klar för idag. Jag är lite ute i gymmet. Lite folk här ute. Men så jäkla skönt alltså. Nu är jag helt slutkörd. Gud så skönt. Den bästa känslan i världen alltså. Finns ingenting bättre. Njuter av solnedgången. En sak jag kan säga som jag märkt och det är att de flesta när man ser små barn, de har liksom en nanny. Så det är, alltså majoriteten av gångerna så är det inte föräldrarna som är ute med barnen och så, utan det är en annan vuxen. Det är jättevanligt i Midtown och överallt här. Majoriteten så är det inte föräldrarna som är ute med barnen. Det är väl lite annorlunda än Sverige. Men ja, jag vet inte om det är för att föräldrarna inte har tid, det är mycket jobb. Det är dyrt att bo här, så jag kan tänka mig att vi måste också jobba mycket för att få det. Även fast det är säkert rika som bor här också, men det är en livsstil som man måste underhålla om man säger så. Skulle jag kunna tänka mig, jag vet inte. Sen kanske det är annan kultur också skulle jag kunna tillägga. Gud så anfall, men förstår ni vad jag menar? Så. Jag har duschat och tvättat håret. Så skönt. Vacker kväll. Det har varit en... Och där tog mitt minne slut. Jag var tvungen att radera lite. Men jag ska avsluta videon här. Tack så mycket för att ni spenderade min lediga dag tillsammans med mig. Mycket blandat och så. Men det har varit en bra dag överlag. Nu ska jag jobba. Men ta hand om er. Puss och kram. Så hoppas att vi ses i nästa video. Om ni har frågor så... Och just det, jag hade frågor jag skulle svara på, fan. Vi får ta det i nästa video, jag lovar. Svara på frågor, mer frågor i nästa video. För jag har några som ni har kommenterat. Så jag ska kolla igenom dem och så får ni svara i nästa, okej? Massa kärlek. Hej då!